Jag visar hur man tar ner Zapdos på två konton. Hoppas hans mobil, han som jag kör med, hans mobil inte hänger sig igen som förra gången. Väder spelade ett par i Crowley, så det är väderboss på stenpokémon. Zapdos Electric och Fire Pokémon. Så det är bra att använda sten och is. Det är bara de två man ska använda mot dem. Sten och is. Just nu väderboss på sten, så det är bra att använda sten. Två konto, första försök. Första gången jag testade den också på två. Den måste bli god innan 150. Hans mobil. Så inte nu hänger sig. Nej, hans mobil hänger inte sig. Okej, det är... Kom igen, det är gud. Säg inte ljudet för fan. Oj, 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 den blir inte en gul än. Kom igen! Det tar för lång tid där. Nej, att den dog innan. Sten och is. Ska testa sen med is. Men is ger mer skada. Ja, 20 sekunder till godo. Jag var gud, 172 ungefär. Så 20 sekunder till godo. Nu det måste bli röd innan 90. Kom igen nu. Ja, det blir röd innan 90. Ungefär 15 sekunder till godo. Första lag har inte dött den. Snälla. Håll ut! Första lagen, håll ut till den där. Då vet man. Det räcker med att använda ett lag med sten. Då tar man den. Jag har säkert på attack. Han har ancient power, okej. Därför det var ancient. Shit, den lättaste attack inte i power mot sten, då garanterar man tar den på två. Det är ingen snack om saga. Nej, sista pocken, nej shit. Lampados är skräp, den tål inte strig, den dör direkt. Nej, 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 borde inte använda den. Nu ska jag testa is. Vill se om hur mycket is tål strig. Shit, is. Nej, den dör nu. Yes, 35. Nej, den dog. Nej, det räcker med ett lag.
Vi ska se. Två bollar. Dessen damage 4. Boss defeat. Okej. Ingen shining. Det var synd. Det här var skräp också. Inte nog med det. Alla under 2000 är skräp. Gå ner då. Gå ner. Ja, fick den på första bollen. Helt otroligt. Se hur bra den är, men det är skräp. Nej, det var helt okej. Visa vädret. Det var vädret. Tack för att ni kollade.